Ja, det var ingen dålig entré här av Rendra och Streambeam. Vi ska prata lite grann om beställarperspektivet då. Att arbeta digitalt med stöd av Streambeam. Och det är ett litet projekt som ridning av kross och sovring, LKAB. Vi hade egentligen velat stå och berätta om vårt allra största fina projekt här, men som tyvärr är säkerhetsklassat, och vi har kunden i publiken här. Nu snackar ridning och kross och sovring. Ja, så att nu ska vi prata om det här då istället. Och vi tror att nästa år så kanske vi har några andra i publiken som kommer presentera det andra projektet. Men vi hoppar vidare. Johan Stribäck heter jag. Har jobbat länge i branschen med 3D-projektering i över 25 år. Och om det är någon här som har sett mig tidigare stå och hålla låda, så kan det ha haft att göra med Slussen. Jag ser att David Möller sitter här i publiken också, som också har jobbat många år i Slussen. Som då är ett modellbaserat projekt också, men väldigt gammalt. Där vi har haft andra verktyg än Streamview. Blir jag nervös. Det brukar jag inte bli. Vi hoppar vidare här. Det blir bra. Jonny. Och jag är Jonny. Jag har jobbat en hel del i projekt med digitala lösningar, även med Möller. Så jag har liksom den praktiska delen av det här, att få polska arbetare och svenska arbetare att jobba digitalt med en platta, helt enkelt. Yes. Ja. Projektet vi ska prata om här, det är då en del av en anläggning då i Svappavaara som tillhör LKAB, och ni ser här lite nedtonat i bakgrunden. Det är en anläggning för att kross och sovring heter det. Det är att krossa material och fördela det på olika sätt. Och den här är utförtjänt och har stått stilla länge och ska rivas. Här ser vi ett litet ortofoto. Det är en del av den här anläggningen då. Som det gäller. Och egentligen så skulle vår beställare Stefan ha stått på scenen idag och dragit det här. Och han är ju då väldigt visionär och uppspelt kring de här nya sätten att arbeta på då. Och han har pratat de senaste 2-3 månaderna om Streambeam-dagen och komma hit för att han ska stå och prata. Men han blev inkallad i någon militär övning som pågår nu, och det går före allt. Så att vi får föra hans talan lite grann här då. Det som han har då i sitt projekt här är att han ska då ta fram ett FU för att handla upp rivningsentreprenör. Och sen så ska den här rivningen genomföras då på ett effektivt och säkert sätt. Och då har han en vision då. Att han vill ta ett tydligt informationsägarskap som beställare. Tidigare så har det legat väldigt mycket ute hos konsulterna. Alla modeller, all kommunikation och punktmål och vad det kan vara, så har de känt sig lite bakbundna. Han vill liksom äga all information och kommunikation i projektet. Han vill också ha full insyn då i projektet 24/7, kunna se framdriften och se hur kommunikationen går helt enkelt. Han vill ha all kommunikation samlad och tillgänglig både under då projektering, om man ska kalla det för det, och ridning. Alltså förberedelsearbetet och själva praktiska ridningen. Och sen så vill jag ju då ha ett visuellt system och kunna nyttja liksom 3D-volymer och punktmål för att det är betydligt enklare och tydligare och lättare att förstå för alla än att titta på ritningar. Ordning och reda generellt, spårbarhet på allt som sägs och görs, och sen framförallt då ett lättanvänt system för att få med entreprenörer på banan då, rivningsentreprenörer i Lappland. Och
Då hjälpte vi honom med det här då. Och som befintligt underlag till det här så har vi ju den här typen av handlingar. Och det var ju ganska väl dokumenterat. Och det är de här härliga ritningarna då. Handritade blyertshistorierna. Det fanns det väldigt mycket av. Men lämpade sig väl kanske inte riktigt för det här FUt. Och inte sen för att förklara för entreprenören exakt vad han ska göra och sådär. Det skulle ha varit mycket handpåläggning. Så att blyertsritningar från 1963 med osäker relationsstatus. Punktmål fanns. Man har drönarskannat hela området med drönare och fått ett rätt bra punktmål. Det finns inga CAD-filer överhuvudtaget. Inga BIM-modeller. Och då vill han köra ett all-in BIM-projekt på det här. Och då kan man ju undra om det är lämpligt. Men det tyckte vi väl att det kan det nog vara. Så att vi tog de här punktmålen då och gjorde lite basal geometri utifrån då. Dels enkla volymer av stål och betong för de här olika anläggningsdelarna. Omgivning för mark och väg, för jag ser att det är pilar och grejer här i vägarna. Det är den här enormt tunga godstrafiken som går på området. De här hjulen är ju 1,5 meter högre än vad man är själv. Liksom. Det är jättestora maskiner så att det är tydligt att visa vad som sker var på området. Och sen så gjorde vi en basal kodning här. Och det fanns inga liksom, kravställningar på några parametrar. Så vi fick hitta på lite själva det vi behövde för ändamålet. Och då handlar det om att vi ser att det är filtrerat på anläggningsdelar, rivetapper. Och om saker och ting ligger i mark eller inte. Om det är i drift eller inte. Om det ska rivas eller inte. Så att där skulle kunna dyka in lite snabbt i den här. Här har vi då StreamBeam-modell. Då ser ni punktmålet här för hela området. Det är ganska stort. Stort foto här ute. Och sen har vi den här anläggningen här då. Ska vi se. Så dyker vi ner här i en liten byggnadsdel. Information. Så har vi ärvt byggstyrningstryck här. IFC property set. Men om vi tar byggnad här till exempel. Filtrerar på byggnad. Då får vi ut alla bandgång H, bandgång N, byggnad 6, byggnad 7 och så vidare. Så det är liksom vilka anläggningsdelar vi har. Vad har vi i mark och inte? Här filtrerar vi fram det då, eller ganska enkelt. Ser vi att det är massa betong under mark. Den är ju lite dyrare i FUt att riva än en annan betong kanske. Rivningsetapper. Då har vi lila, ska behållas. Grönt, etapp 1. Etapp 2 i marken då. Det är lite tvärtom när man river. Grundläggning kom sist. Och sen så deletapper här då. Om man går på rivningsordningen. Så kan vi filtrera ut etapp 1 först och sen deletapp. Och det här har tagits fram ihop med entreprenörer då, i vilken ordning man ska riva det. Så då ser man här, det är 1:0, 1, 2, 3 och så vidare. Så att med mycket enkel kodning på de här enkla volymerna så skapar man förutsättningar för många personer att förstå vad de ska göra helt enkelt. Så det var den. Nästa. Så med klicken. Förfrågningsunderlaget då kunde vi ta ut lite sådana här mängder då, tack vare de här grova volymerna. Och då ser ni där bandgång J, 5 kubik betong ovan mark, 10 kubik betong under mark och så vidare. Och det här var tillräcklig nivå för att kunna göra ett FU då. Så i det här förfrågningsunderlaget så gjorde vi enkla modellvyer, de ni ser här. Alltså rena snitt ur modellen och inlänkade punktmål för att visa på komplexiteten. Modellmängderna ifrån de ni såg tidigare. Och sen så gjorde Railers då, som är konsult i det här, teknisk konsult, uppskattade mängder av det här inkromet som skulle rivas också. Och sen så gjordes det en rambeskrivning. Så att
några enkla modellbyer och själva modellen då i Streamview. Och då ska vi se här. Då är det då Johnny nu då. Det är jag. Yes. Hej. Utöver kraven på projektering av rivningsprojektet så ligger krav på entreprenören. Och det är då jag kommer in och ska försöka styra upp Streamview så att det funkar ute i gropen helt enkelt. Så vi har användarna. De måste kunna hantera modell, dokument, arbetsflöden, kommunikation och uppföljning i det också. Sen även sin checklista och egenkontroller. Och för att få igång dem så planerade vi ihop en workshop uppe i Kiruna. Med det så speglar vi det projektet som skulle utföras och så byggde vi ihop en checklista i det här projektet. Checklistan bestod av punkter där de skulle utföra uppgifter i själva verktyget. Allt från att bara fylla i en checklista till att skapa ett ärende och så vidare. Så vi tog ju flyget upp med våran lilla dator och träffade de här gubbarna. Så när de kommer in hit med hjälp av Stefan och hans inspiration så kom de med nyinköpta paddor. De var inte ens uttagna i box. Och de hade såklart smartphones. Och det var hela upplägget. Ta ditt mobila verktyg och logga in. Uppslutningen var bra. Där har vi tjänstemannaledningen. Det gick för enkelt helt enkelt. Där har vi Stefan. Så här har vi ett gäng rivare och sanerare som sitter och för första gången stöter på ett sånt här verktyg. Samtliga i det här gänget såg nyttan i att kunna samla informationen på ett ställe. Att kunna kommunicera och utföra egenkontroller, sitt kvalitetsarbete helt enkelt. Och i och med det så försöker vi då ha så lite mailkommunikation som möjligt i det här projektet. Vilket innebär att du faktiskt aktivt måste jobba i Streamview. Så i samråd med entreprenören så gav de med oss deras kvalitetssystem i princip. Så att vi kunde bygga upp mallar för checklister. Och det är ganska mycket, när det gäller sanering och rivning så är det ju mycket texttunga egenkontroller helt enkelt. Och verifikat. Men det är även en för beställaren då, en uppföljning och kan verifiera att saker och ting utförs. Vi har även fört in dagboken i Streamview med hjälp av checklistorna. Och här har vi en daglig uppföljning. Det var röda dagar där, 18 till 21. Så det är därför lite tunt. Men beställaren i det här fallet har ju i princip full kontroll. Kommunikation, bilder, vi dokumenterar allt vad det gäller. Och sen kom Stefan då, han går ju liksom i bräschen för det här uppe på LKAB. Och vill ju gärna se en vidareutveckling. Så då gjorde vi en till checklista för att utvärdera arbetet. Så den checklistan har ju då samtliga i projektet tillgång till. Så under arbetets gång så finns det önskemål att den ska fyllas i för att skapa då en erfarenhetsåterföring. Och det här ska då även LKAB ta del av. Och går det bra så kommer det även bli en erfarenhetsåterföring till Rendra. Vilket vi hoppas att det blir positivt helt enkelt.
Tack så mycket.